Ja, vi bor ungefär 500 personer här i Björnsäter samhälle. Och det är väldigt mycket lantbruk som finns runt omkring. Men även andra små, väldigt intressanta företag då, som har vuxit upp här. Vi är unika på det sättet att vi har en inflyttning av åldrarna 25-30 år. Och det vill vi ta vara på då. Så vi egentligen sitter på ett unikt läge med 3 mil till Linköping, 3 mil till Norrköping och 1,5 mil till Åtvidaberg. Här pendlar människor fram och tillbaka till alla dessa orter. Då. Jo, men en affär måste ju finnas i en bygd, tycker man. För annars så blir det ju ingen liv och rörelse. Det är lika som med skolan. Mina föräldrar som tog över där 2003. Och det var för att det skulle läggas ner. Och då så tyckte vi väl att en lanthandel måste ju finnas. Folk blir förvånade när de kommer in i affären att den är så pass stor som den är. För det tycker man ju inte från utsidan. Och sen har vi ju manuell skärkavdelning och det är ju väldigt populärt. Både med ost och kött och pålägg. Och sen gör vi smörgåstårtor på beställning då. Hela Sverige ska leva, det är en organisation som finns över hela Sverige. Det finns 24 stycken distriktsorganisationer som det är uppdelat i. Jag är ordförande för en av dem och det är Hela Sverige ska leva Östergötland. Och det omfattar ungefär 200 byalag. LEA, lokalekonomisk analys. Det skapar ett intresse, det skapar en mötesplats. Det skapar någonting för människor att samlas kring och analysera och grotta ner sig och tänka, men vad betyder de här siffrorna för oss och vad skulle det kunna betyda? Vi fick ju LEA och det är ju bara en bunt papper. En sabla massa siffror som egentligen inte säger så mycket förrän man tittar på dem ordentligt och börjar sätta dem i sitt rätta sammanhang. Det bygger på siffror från Statistiska centralbyrån. Så att det är en blandning av verklig fakta. Människor tjänar så här mycket i det här området, de är så här gamla, de har den här utbildningen. De som faktiskt bor i de här husen. Det andra är ett sammanställt genomsnitt av genomsnitt svenskens konsumtion av leverpastej, kan man säga. Vi visste ju inte egentligen vad vi skulle göra. Vi gick ju in i det här projektet då och skulle titta på det här ur ett jämställdhetsperspektiv. Det, så mycket visste vi då. Men vi började titta på siffrorna och det är alltså intressant att man börjar gå ner och titta på exakta siffror, exempelvis hur många som pendlar in till en sån liten ort som Björnsäter. Det är alltså 60 personer som kommer hit i den här lilla byn. Det visste vi inte innan. Så det är intressant. Det vi visste lite som blev bekräftat med LEA:n, dels att det finns mycket företag. Många små företag, enskilda företagare. Och vi visste också att vi ser lite annorlunda ut än en vanlig sån här landsbygd. Därför att normalt sett så ser man hur människor flyttar ut ifrån landsbygden när man blir 18-20 år för att sen flytta tillbaka när man är 40-50. Så det är tomt däremellan. Men Björnsäter har en helt annan profil för där börjar man att flytta tillbaka när man är 25-30 och börjar bilda familj. Och det är någonting vi måste ta vara på. För det är det som är grunden till skolan sen och till lanthandeln och så vidare. Så för oss var det viktigaste att se till att det fanns boendeformer i Björnsäter. Det som behöver tillföras det är den lokala kunskapen också, känslan för bygden. Så att en LEA är ingenting utan de lokala människorna som bor där som analyserar siffrorna. Middagskorgen.se finns ju ett företag då som drivs av en Cecilia Strömberg. Det var ju också en spin-off-effekt av det här, att man började höra att vi hade ett alternativ till de här matkassorna då, ute i Björnsäter. Recept för 4 personer 5 dagar i veckan. Och då köper jag den tjänsten av henne, själva receptdelen. Och sen packar vi påsarna här i affären. Och så får kunden beställa och så hämtar de det på måndagen. Och det fanns vissa då i tätorten som tyckte att det vore intressant att få en matkassa därifrån eftersom kostnaden var densamma. Så helt plötsligt har vi då vänt på den här flödet av mat så att vi skjutsar alltså mat från landsbygden in till tätorten istället. Då. Det är, just nu är det 2 stycken kunder som köper i Åtvidaberg och så har jag en i Värna. Det Sverige är ju inte bara Stockholm eller Sollefteå eller vad det nu kan vara utan
Sverige är det som är mitt emellan också. Och det är en del av vår identitet och ja, jag skulle inte vilja ha det på något annat sätt. Det är helt naturligt. Det är så.